Och här kan vi ju se att Falk lägger några blockar som man har varit så känd för igenom turneringen. Verkligen. Oj, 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 oj! Men Hanna Bennison har nerver av stål. Det har hon. Hon lyckas skruva in en boll över Jennifers alla blockar. Ja, otroligt fint spel. Hoppas vi kan se den här på replay. Ja, den där vill vi se i slow motion. Hur den passerade.